Snøg. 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 Tro. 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 Alla. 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 Klass. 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 Tuff. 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 Ängel. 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 Annan. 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 Tvål. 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 Marschör. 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 Skådespelare. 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 Snöig. Snöig. Tro. Tro. Alla. Alla. Klass. Klass. Tuff. Tuff. Ängel. Ängel. Annan. Annan. Tvål. Tvål. Marschör. Marschör. Skådespelare. Skådespelare. Fånga. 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 Boll. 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 Vinna. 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 Företag. Företag. Företag.
Företag. Natt. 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 Håll. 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 Huvudstaden. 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 Behöver. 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 Stark. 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 Majs. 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 Fånga. Fånga. Boll. Boll. Vinna. Vinna. Företag. Företag. Natt. Natt. Håll. Håll. Huvudstaden. Huvudstaden. Behöver. Behöver. Stark. Stark. Majs. Majs. Exempel. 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 Skicka. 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 Fattig. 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 Runda. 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 Heja på. Heja på. Heja på. Heja på. Kommunicera. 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 Soldat. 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 Ensam. Ensam.
ensam, ensam. Uppfinna, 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 uppfinna. Lämna tillbaka, lämna tillbaka, lämna tillbaka, lämna tillbaka. Exempel, exempel. Skicka, skicka. Fattig, fattig. Runda, runda. Heja på, heja på. Kommunicera, kommunicera. Soldat, soldat. Ensam, ensam. Uppfinna, uppfinna. Lämna tillbaka, lämna tillbaka. Rutt, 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 rutt. Träd, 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 träd. Hörn, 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 hörn. Huvud, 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 huvud. Storlek, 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 storlek. Asien, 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 Asien. Vita, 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 vita. Parkera, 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 parkera. Torr, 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 torr. Rutt, rutt. Träd, träd. Hörn,
Hörn. Huvud. Huvud. Storlek. Storlek. Asien. Asien. Vita. Vita. Parkera. Parkera. Kock. Kock. Torr. Torr. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Ledare. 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 Honung. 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 Ärliga. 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 Ägare. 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 Fru. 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 Bra. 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 Fråga. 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 Uppsättning. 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 Fröken. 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 Reste sig. Reste sig. Ledare. Ledare. Honung. Honung. Ärliga. Ärliga. Ägare. Ägare. Fru. Fru. Bra. Bra. Fråga. Fråga. Uppsättning. Uppsättning. Fröken. Fröken.
procent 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 natur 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 hålla med hålla med hålla med hålla med lyssna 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 införa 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 bank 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 elektronisk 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 känna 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 i närheten i närheten i närheten i närheten procent procent och natur natur hålla med hålla med lyssna lyssna införa införa bank bank elektronisk elektronisk känna känna i närheten ris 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 fantastiskt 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 tur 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 resa resa resa
Resa. Jord. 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 Upptäck. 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 Få. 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 Ringa. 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 Misslyckas. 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 Häst. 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 Ris. Ris. Fantastiskt. Fantastiskt. Tur. Tur. Resa. Resa. Jord. Jord. Upptäck. Upptäck. Få. Få. Ringa. Ringa. Misslyckas. Misslyckas. Häst. Häst. Ny. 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 Bränna. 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 Drottning. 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 Ljus. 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 Spara. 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 Pengar. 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 Diagram. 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 Farlig. Farlig.
Farlig. Farlig. Spela. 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 Utfodra. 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 Nej. Nej. Bränna. Bränna. Drottning. Drottning. Ljus. Ljus. Spara. Spara. Pengar. Pengar. Diagram. Diagram. Farlig. Farlig. Spela. Spela. Utfodra. Utfodra. Billig. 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 Betyda. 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 Webbplats. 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 Temperatur. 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 Dimmig. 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 Byggnad. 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 Karaktär. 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 Sätta. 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 Måne. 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 Rik. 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 Billig. Billig. Betyda. Betyda. Webbplats.
webbplats temperatur temperatur dimmig dimmig byggnad byggnad karaktär karaktär sätta sätta måne måne rik rik flygplan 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 teleskop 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 bort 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 våldsam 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 gråta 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 ljud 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 respekt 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 snäll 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 framtida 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 trafik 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 flygplan flygplan teleskop teleskop bort bort våldsam våldsam gråta gråta ljud ljud respekt respekt snäll snäll framtida framtida trafik trafik
Lilja. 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 Fall. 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 Himmel. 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 Säkerhet. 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 Redan. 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 Viktig. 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 Utländsk. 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 Genom. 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 Solig. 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 Söka. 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 Lilja. Lilja. Fall. Fall. Himmel. Himmel. Säkerhet. Säkerhet. Redan. Redan. Viktig. Viktig. Utländsk. Utländsk. Genom. Genom. Solig. Solig. Söka. Söka. Inbjudan. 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 Flytta. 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 I. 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 Mitten. Mitten. Mitten.
mitten, miljö, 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 stor, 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 V, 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 hink, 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 vän, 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 tandläkare, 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 inbjudan, inbjudan, flytta, flytta, i, i, mitten, mitten, miljö, miljö, stor, stor, V, V, hink, hink, vän, vän, tandläkare, tandläkare, låna, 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 lämna, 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 advokat, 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 bror, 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 bära, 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 stolt, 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 dåtid, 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 studie, studie,
Studie. Studie. Skada. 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 Feber. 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 Låna. Låna. Lämna. Lämna. Advokat. Advokat. Bror. Bror. Bära. Bära. Stolt. Stolt. Dåtid. Dåtid. Studie. Studie. Skada. Skada. Feber. Feber. Imponera på. Imponera på. Imponera på. Imponera på. Snögubbe. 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 Betala. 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 Solsken. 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 Kasta. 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 Måla. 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 Blåsigt. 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 Skal. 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 Bemästra. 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 Upp. Upp. Imponera på. Imponera på. Snögubbe.
Snögubbe. Betala. Betala. Solsken. Solsken. Kasta. Kasta. Måla. Måla. Blåsigt. Blåsigt. Skal. Skal. Bemästra. Bemästra. Fortfarande. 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 Halv. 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 Långsam. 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 Egen. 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 Klar. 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 Koppla av. Koppla av. Koppla av. Koppla av. Längs. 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 Fordon. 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 Blockera. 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 Fortfarande. Fortfarande. Halv. Halv. Långsam. Långsam. Egen. Egen. Klar. Klar. Koppla av. Koppla av. Längs. Längs. Fordon. Fordon. Blockera. Blockera.
Sömnig. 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 Direktör. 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 Hjärta. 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 Skaka. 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 Samla. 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 Jaga. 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 Väg. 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 Kontrollera. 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 Rakt. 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 Mörk. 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 Sömnig. Sömnig. Direktör. Direktör. Hjärta. Hjärta. Skaka. Skaka. Samla. Samla. Jaga. Jaga. Väg. Väg. Kontrollera. Kontrollera. Rakt. Rakt. Mörk. Mörk. Examen. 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 Medan. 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 Forskare. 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 Ibland. Ibland. Ibland.
Ibland. Sax. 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 Brand. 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 Ansluta. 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 Ursäkt. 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 Reserv. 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 Bekämpa. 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 Examen. Examen. Medan. Medan. Forskare. Forskare. Ibland. Ibland. Sax. Sax. Brand. Brand. Ansluta. Ansluta. Ursäkt. Ursäkt. Reserv. Reserv. Bekämpa. Bekämpa. Subtrahera. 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 Hälsosam. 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 Maskin. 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 Skynda. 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 Under. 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 Jag själv. Jag själv. Jag själv. Jag själv. Förorena. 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 Sälja. Sälja.
Sälja. Sälja. Hej. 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 Fabel. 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 Subtrahera. Subtrahera. Hälsosam. Hälsosam. Maskin. Maskin. Skynda. Skynda. Under. Under. Jag själv. Jag själv. Förorena. Förorena. Sälja. Sälja. Hej. Hej. Fabel. Fabel. Ner. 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 Kalender. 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 Avfall. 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 Hela. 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 Händelse. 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 Här. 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 Vara. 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 Ingen. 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 Kall. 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 Ett huvud. Ett huvud. Ett huvud. Ett huvud. Ner. Ner. Kalender. Kalender. Avfall.
Avfall. Hela. Hela. Händelse. Händelse. Här. Här. Vara. Vara. Ingen. Ingen. Kall. Kall. Ett huvud. Ett huvud. Rolig. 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 Mål. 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 Bi. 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 Elektrisk. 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 Bli. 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 Distrikt. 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 Föreslå. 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 Materia. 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 Mode. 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 Anledning. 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 Rolig. Rolig. Mål. Mål. Bi. Bi. Elektrisk. Elektrisk. Bli. Bli. Distrikt. Distrikt. Föreslå. Föreslå. Materia. Materia. Mode. Mode. Anledning. Anledning.
Tretton. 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 Sten. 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 Lektion. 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 Vit. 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 Snabb. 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 Välja. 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 Komma. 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 Bygga. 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 Säker. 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 Sida. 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 Tretton. Tretton. Sten. Sten. Lektion. Lektion. Vit. Vit. Snabb. Snabb. Välja. Välja. Komma. Komma. Bygga. Bygga. Säker. Säker. Sida. Sida. Affärsman. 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 Testa. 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 Banan. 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 Skillnad. Skillnad. Skillnad.
Skillnad. Aktivitet. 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 Ovan. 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 Klassisk. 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 Svag. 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 Ingenjör. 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 Välkommen. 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 Affärsman. Affärsman. Testa. Testa. Banan. Banan. Skillnad. Skillnad. Aktivitet. Aktivitet. Ovan. Ovan. Klassisk. Klassisk. Svag. Svag. Ingenjör. Ingenjör. Välkommen. Välkommen. Insekt. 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 Åsikt. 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 Lyda. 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 Fast. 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 Tappar bort. Tappar bort. Tappar bort. Tappar bort. Särskild. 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 Trevlig. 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 Molning. Molning.
Molning. Molning. Verklig. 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 Återvinna. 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 Insekt. Insekt. Åsikt. Åsikt. Lyda. Lyda. Fast. Fast. Tappar bort. Tappar bort. Särskild. Särskild. Trevlig. Trevlig. Molning. Molning. Verklig. Verklig. Återvinna. Återvinna. I kväll. I kväll. I kväll. I kväll. Färsk. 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 Ge råd. Ge råd. Ge råd. Ge råd. Hälsa. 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 Tänka. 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 Tacka. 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 Du. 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 Snabbt. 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 Tur. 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 Väder. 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 I kväll. I kväll. Färsk. Färsk. Ge råd.
Ge råd. Hälsa. Hälsa. Tänka. Tänka. Tacka. Tacka. Du. Du. Snabbt. Snabbt. Tur. Tur. Väder. Väder. Järnväg. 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 Härlig. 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 Soppa. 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 Dikt. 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 Växt. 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 Till. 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 Vetenskap. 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 Marknadsföra. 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 Konstig. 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 Mjuk. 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 Järnväg. Järnväg. Härlig. Härlig. Soppa. Soppa. Dikt. Dikt. Växt. Växt. Till. Till. Vetenskap. Vetenskap. Marknadsföra. Marknadsföra. Konstig. Konstig. Mjuk. Mjuk.
Hända. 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 Ja. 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 Som. Passera. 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 Medicin. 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 Dölj. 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 Kalkon. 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 Cirkel. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. B. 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 Hända. Hända. Ja. Ja. Som. Passera. Passera. Medicin. Medicin. Dölj. Dölj. Kalkon. Kalkon. Cirkel. Cirkel. Ha kvar. Ha kvar. B. B. Gräv. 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 Duktig. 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 Rök. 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 Vård. Vård. Vård.
Vård. Dimma. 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 Cykel. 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 Också. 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 Bibliotek. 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 Rektangel. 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 Flyta. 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 Gräv. Gräv. Duktig. Duktig. Rök. Rök. Vård. Vård. Dimma. Dimma. Cykel. Cykel. Också. Också. Bibliotek. Bibliotek. Rektangel. Rektangel. Flyta. Flyta. Vänster. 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 Konstnär. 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 Manlig. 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 Rapportera. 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 För. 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 Hård. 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 Lägga. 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 Mor. Mor.
Mor. Mor. Vägg. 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 Blå. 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 Vänster. Vänster. Konstnär. Konstnär. Manlig. Manlig. Rapportera. Rapportera. För. För. Hård. Hård. Lägga. Lägga. Mor. Mor. Vägg. Vägg. Blå. Blå. Höra. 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 Ha. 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 Viska. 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 Vikort. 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 Hål. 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 Rymden. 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 Flitig. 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 Måltid. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Unge. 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 Höra. Höra. Ha. Ha. Viska.
Viska. Vikort. Vikort. Hål. Hål. Rymden. Rymden. Flitig. Flitig. Måltid. Måltid. Glömma bort. Glömma bort. Unge. Unge. Rad. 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 Släppa. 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 Enkel. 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 Se. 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 Tillsammans. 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 Ägg. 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 Faktum. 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 Snö. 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 Dyr. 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 Hund. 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 Rad. Rad. Släppa. Släppa. Enkel. Enkel. Se. Se. Tillsammans. Tillsammans. Ägg. Ägg. Faktum. Faktum. Snö. Snö. Dyr. Dyr. Hund. Hund.
Från. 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 Plats. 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 Semester. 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 Utanför. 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 Född. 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 Dryck. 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 Förare. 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 Låta. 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 Rinnande. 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 Klänning. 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 Från. Från. Plats. Plats. Semester. Semester. Utanför. Utanför. Född. Född. Dryck. Dryck. Förare. Förare. Låta. Låta. Rinnande. Rinnande. Klänning. Klänning. Gud. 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 Verka. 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 Meddelande. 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 Känd. Känd. Känd.
känd, värma, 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 regnig, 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 plast, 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 främre, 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 öra, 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 sedan, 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 Gud, Gud, verka, verka, meddelande, meddelande, känd, känd, värma, värma, regnig, regnig, plast, plast, främre, främre, öra, öra, sedan, sedan, kom ihåg, kom ihåg, kom ihåg, kom ihåg, något, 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 favorit, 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 klick, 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 därför att, därför att, därför att, därför att, nå, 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 djur, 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 volontär, volontär,
Volontär. Volontär. Tidigt. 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 Vanligtvis. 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 Kom ihåg. Kom ihåg. Något. Något. Favorit. Favorit. Klick. Klick. Därför att. Därför att. Nå. Nå. Djur. Djur. Volontär. Volontär. Tidigt. Tidigt. Vanligtvis. Vanligtvis. Svans. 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 Kyrka. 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 Morgon. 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 Hemlighet. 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 Steka. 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 Glida. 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 Historisk. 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 Överlevnad. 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 Långt. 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 På vilket sätt? På vilket sätt? På vilket sätt? På vilket sätt? Svans. Svans. Kyrka. Kyrka. Morgon.
Morgon. Hemlighet. Hemlighet. Steka. Steka. Glida. Glida. Historisk. Historisk. Överlevnad. Överlevnad. Långt. Långt. På vilket sätt? På vilket sätt? Stad. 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 Tryck. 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 Punkt. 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 Kontor. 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 Hoppa. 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 Namn. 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 Moln. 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 Ben. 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 Utan. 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 Skratt. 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 Stad. Stad. Tryck. Tryck. Punkt. Punkt. Kontor. Kontor. Hoppa. Hoppa. Namn. Namn. Moln. Moln. Ben. Ben. Utan. Utan. Skratt. Skratt.